Ska du kanske börja med att presentera dig? Har vi startat? Jag vet inte. Hej, jag heter Emma och jag är mer skyldig att spela Hedda. Ja. Ja. Är det typ det? Vad det här är? Saga och jag spelar Noras. Syrra! Jag säger att jag heter Saga. Ja, jag heter Saga och jag spelar Nora, Heddas stora syster. Okej, tyst. Drick inte vatten. Hej, jag heter Emma och spelar Hedda i Skyldig och det här... Man, du skrattar ju! Sluta. Sådär, hon gör ju... Det här är jättetaskigt. Okej, du sa att det här skulle ta en timme, det här kommer ta 2 timmar. Saga heter jag och jag spelar syrra till den här Hedda. Och jag heter Saga och jag spelar syster till Hedda i serien Skyldig. Du glömde säga Nora där, va? Jag heter Saga och jag spelar Nora, Heddas stora syster. Och Saga heter jag och jag spelar Nora som är stora syster till Hedda. Och jag har också regisserat den här serien. Och idag ska jag ställa massa spännande frågor till Emma. Och några av de här frågorna har ni tittare skickat in. Men Emma, vad är det här för ny serie? Hur skulle du beskriva Skyldig? Ja, jag skulle beskriva Skyldig som en ny ungdomsserie där det handlar om ett nytt ämne i varje avsnitt som man liksom fördjupar sig i och verkligen förklarar om det ämnet. Så hur gick det till när du sökte rollen för att vara med i Skyldig? Det började med att jag gjorde så här provspelning hemifrån då, eftersom det var under corona. Då så skulle jag ringa ett samtal till en kompis och berätta något spännande. Och sen så var väl ni intresserade av att få mig på en provspelning. Så då kom jag på en provspelning där jag skulle bråka med en annan som provspelade. Och sen så gick jag till ännu en till provspelning innan jag sen fick rollen. Hur kunde en inspelningsdag se ut för dig? Men det var väldigt olika. Man börjar ju olika tider, men du kan ju typ börja vid 8 och sluta 5 om det är en hel dag. Eller så kan du börja senare och sluta senare. Ja, det beror på hur många scener du har på den dagen. Vilken var den roligaste scenen att spela in, tycker du? Festscenerna. Det var ju verkligen som en liten fest liksom. Mm. Med alla ens kompisar och liksom hoppa runt och sånt. Det var väldigt kul. Vad var det svåraste att spela in i Skyldig? Ja, men det var ju matscenerna. Det var ju tungt ändå. Mm. Ja, många tror jag säger gråtscener, men jag tycker verkligen matscenen var mycket svårare. För man blev ju jättetrött också av att äta så mycket och sånt. Mm. Så ja, det tycker jag var svårast. Är du lik din karaktär? Nej, alltså, det skulle jag inte säga. Jag kan ändå tycka att hon också är lite taskig ibland. Så här blickar väldigt mycket, dömer folk och sånt. Mm. Jag skulle inte säga att jag är så lik min karaktär. Vad tycker du är roligast att göra på fritiden? Vad ska jag säga? Det du tycker är roligast, om det är att vara med din hund eller liksom... Det jag tycker jag på fritiden är att vara med mina vänner och sen skådespeleri. Har du tips till någon som vill börja med skådespeleri? Verkligen så här, tro på sig själv. Och det kommer vara så här att man får mycket nej. Även för att man går på provspelningar och sånt. Men det gäller bara att fortsätta kämpa, för till slut så kommer du få någonting. Och man blir bättre och bättre av att öva. Och nu ska vi över till era frågor som ni har skickat in där hemma. Är du beredd? Ja. Är det jobbigt att spela att man har en ätstörning? Ja, alltså det är jobbigt. För att man kan verkligen så här ändå sätta sig in. Kanske inte i de känslorna, men ändå sättet hur folk håller på. Och... ja, men det är tungt. Har du en ätstörning på riktigt? Nej. Nej. Det är hon spelar alltså en person som har en ätstörning. Ja. Mm. Hur är det att spela Hedda? Det är kul. Alltså, men det är också väldigt sorgligt skulle jag säga. Men sen så är jag väldigt glad ändå att jag har fått lyfta det ämnet. För jag känner ändå att jag kan liksom göra det och framföra det bra. Så jag tycker det har varit kul. Vilken karaktär är Skyldig tycker du om mest om du inte får välja Hedda? Lisas karaktär gillar jag väldigt mycket. Jag tycker hon spelar väldigt bra. Okej, nu ska vi ha 5 snabba med dig, Hedda. Ja. Morgonmänniska eller kvällsmänniska? Kvällsmänniska. Chips eller godis? Chips. Stranden eller stan? Stan, jag gillar att shoppa.
Harry Styles eller Justin Bieber? Harry Styles. Vad är ditt partytrick? Jag har ju inget. Nej, det är tråkigt. Jag får lära dig. Jag får lära dig. Vad har du för partytrick? Prova. Va? Så. Så. Och sen ska det här in. Oh, nej! Fan, oh, man nästan. Är för tjockt huvud för det här. Kommentera här nere om du kan göra det här partytricket. Tack för att ni kollade och tack för att ni ställde frågor. Glöm inte att prenumerera så ses vi nästa gång. Hej då!